den. Och den är fast. Så man börjar därifrån, ska man försöka få dit alla andra sen. Här har vi hur man parkerar i Bulgarien tydligen. Ingen knut, ingenting. Va? Du ska kunna komma in i den lätt ju. Okej, okay. Ja. Jag skulle veta att jag har haft den här från början. Mm. Här. Jag kan knyta också. Mm. Ja. Du kan ju för sig lägga allting utan, alltså lägg den där i. Dags för lite lunch då. Jag har varit nere i poolen. Varmt som fan idag igen. På bad hela tiden. Mm. Det är det vi ska få ihop som igår. Lite ost, va? Salami tar jag, ost där. Marmelad. Marmelad står där i sidan också, det är nice. Jag kan inte äta ute varje dag. Långt att gå. Man vill brassa i solen mera. Det här funkar ju också. Det är snäckor tagit. Va? Och så snäckor tagit. Ja. Marmelad. Funkar alldeles utmärkt. Mm, jag mår god den där marren. Vad är det för smak då? Alla möjliga. Så. Nästa. Det är skugga här ute, det är skönt. Kanske. Som imma på rutan. Hur går det att lösa det här då? Så börjar. Vad fan har på en halvtimme? En timme? Inte jag. Jag. Vad fan en timme? Jag orkar inte. Det går inte att lösa det här problemet. Man börjar med, den där är fast. Den. Och den är fast. Så man börjar därifrån, ska man försöka få dit alla andra sen. Nummer 54 är vi på, tror jag. Utav 130 eller vad det är. Olika lösningar. Det börjar bli svårare och svårare. I början var det jättelätt. Nu börjar det fan bli svårt på riktigt. Kan man lägga så? Nej. Nu får det på ner. Ja, jag återkommer ifall du löser det. 6.5 hours later. Var det? Kan jag vända på den så? Ja, det kan du ändå. Har du inte gjort det? Nej. Jag hade inte spelat en roll, tror jag, men ändå. Känns bättre. Okej. Okay. Så vi är inne och shoppa på. Det var en supermarket vid hotellet. Vi är upp för idag. Solen är fortfarande framme i någon timme till. Men fan, man besegas. Det är så varmt. Nu ska vi köpa whisky, tror jag, de snackar om. Vad ser ut här för att jag har sett det innan. Dyraste supermarket, va? För det är precis på hotellet. Va? Det är skönt ändå. Typ att gå en bit. Lisa. Den har köpt den sist. Jaha. Det är den där pink, så den där pink grejen borta. Han går dit. Jaha. Det är för långt. Blir det här? Ja, det sa jag också. Jag kan köpa en åt dig. Den är söt. Ja. Vill du ha den? Nej. Är det min hem? Nej. Det är så mycket nytt sagt. Nej, då är det snart sagt. Här ska Elin köpa till den. Jag ska testa den här. Ja.
faktiskt innan man köper den. Det är bara innan man köper den. Ta den där då. Det är mer alkohol nästan än en vanlig dricka. Vad står det där? Vad så här? Dyrt. För räkna 6 kronor på varje. Så här nicken kostar alltså 6 gånger 4. 24 kronor. Så att ölen är billig här nere. Men det är ganska dyrt det här. Här har vi hur man parkerar i Bulgarien tydligen. Backar in, står på trottoaren. Jättemärkligt. Jag ser rutorna är för en halv bil bara. Det var så här. What? Jättemärkligt. Ja, det är väl smart kanske. Man har små gator. Jag vill parkera så istället. På ena sidan. Ja, du ska gå och käka nu. Vill McDonald's idag. Enkelt. Vi hörs. Vi stannar här framme. Gay! Är du glasögon här nu? Turn off. Okej, här har vi alltså ett skåp. Här är ett skåp här inne med en massa kylvaror. Det kallas för skåp enligt mig, för det är inget kylskåp. Det är bara ett skåp. Ska vi ha ett eget nu? Ska vi se hur det går? Det är ju kylar i. Ja, jag vet inte hur mycket kylar den. Inte så mycket, men lite. Nu ska vi prova att göra en egen. Filmar nu då? Ja, det gör jag. Vi är hit för att kolla om vi kan lösa det här. Spännande för det här. Ja, vi har ju på oss. Köpa soppåsen, för vi får ju köpa på oss varje dag. Ja. Ta bara karet där, så att vi ska kunna sätta hem den och så. Vi kan ställa på sidan här bara. Kommer inte vara någon bra idé, jag lovar dig. Men ställa... Nu öppnar jag påsen här då. Men köp på. Man blir ingen hink. Berätta hur du tänker. Jag vet inte hur jag tänker just nu. Jag tänker högt. Ja, gör det. Jag tänker slänga i den här. Löst. Det är ju bara bättre. Jag tänker alltså ta ut ifrån förpackningen. Jag tänkte ta två stycken, de var skittunna. Ja, och jag tänker ta ut den förpackningen och lägga där i. Ja. Du ska inte låta dem ligga kvar i förpackningen, tänker du? Jag vet inte vad som är bra eller dåligt. Är det rätt eller nej? Jag tänkte att jag lägger den löst, ja. I här. Kanske torka. Ja, det är ju mindre skydd för att det kommer in ett vatten på golvet. Ja, men vattnet blir kallt också längre.
Ja, till det. Antingen kanske det håller lite längre ihop. Lyssna på mina ord nu. Det här kommer vara snäll imorgon bitti. När du går upp vid 9. När jag har varit ute och tränat. Det kommer det vara brött här inne och så kommer det vara snällt. Precis. Så när du säger sådär, då har jag tänkt till redan. Ja. Den ska vi köpa varje gång vi... Varje morgon eller varje dag ska vi köpa det här. Vi? Ja, så vi har över dag, tror du mig? Nej. Så man har kallt till man går och lägger sig. Det blir tvärtom. Nu tar vi kallt när vi går och lägger oss. Så vi har tvärtom. Ska vi köpa det här på morgonen? Varför köpte du nu då? Så det är så kallt. Jag har gått med honom. Skitsamma nu så här. Nu köper jag morgon bitt istället då igen då. Då har vi så vi har kallt hela dagen. Eller? Ursäkta, vad sa du? Det var inte så bra. Så någonting. Ingen knut, ingenting. Va? Så ska det komma in i den där. Okej, okay. Ja. Jag skulle veta att jag haft den här på början. Mm. Jag kan knyta också. Mm. Ja. Du kan ju för sig lägga allting utan, alltså lägg den där i. Lägg det svarta påsen i den så kan ni knyta den där åtminstone. Tänker jag. Om jag får lägga mig i någonting. Vilken jävla grej. Ja. Jag har tagit ut alla kvitton och sånt så kommer vi bli blöta där inne. Det här ska vi göra på morgonen egentligen så att vi har kallt hela dagen. Mm. Nu blir det tvärtom. Ja. Men det här är ett test bara. Ja. Det är ett test tappa det här. Det är ett test på det här. Vad tror du då? Det är en liten is dock. Det blir nog bra. Tror du? Ja, men det är ju vatten imorgon bara så. Ja, jag ser det. Det kostar ispåsen så är det 9 va? Jag vet inte. Den kan vara så att det har kostat mig. En del. Ja, så här ja. Nej, jag vill bli 18 kronor. Jaha, ja. Oj då. Finner du över till risken? Tre. Mm. Ja, tre. Det är för sent nu. Tre. Det ligger ju längre ner. Tre lava ungefär. Har du helt jävla skit med dig? Ja. Tre leva. Måste ha en isbit här. Tre leva. Ja, det var bra. Det är 18 kronor. Ja, det är bra. Men ska vi ha någonstans? Ska vi ha den här? Vill du plocka ur någonting till det där? Det gör absolut. Bukta här. Ah, smidigt. Mm. God natt då. Oh dear.
Dear Lord, that's classic.